David Hallberg, sedan början av 2023 så är du affilierad till NCEL och Högskolan för lärande och kommunikation. Kan du berätta lite om ditt forskningsintresse? Mitt intresse rör teknik och livslångt lärande och välbefinnande. Och jag har studerat detta mycket inom så kallade mötesplatser. Det handlar om platser där människor möts för att de har ett gemensamt intresse. Det kan vara att lära sig något visst yrke utanför det formella skolsystemet. Det kan vara stadsjordbruk, utomhuspedagogik. Men platser i alla fall där människor möts och har ett gemensamt intresse. Och där har jag tittat mycket på beteendemässiga aspekter av hur man använder teknik eller inte använder teknik. Och först och främst då digital teknik, men inte enbart. Du har gjort en del internationella projekt, kan du säga något om det? Det har främst varit länder i Afrika och Latinamerika och det har berört bland annat så kallade digitala byar. Det handlar om initiativ, FNs globala målen då 2030. Och det handlar om initiativ där regeringarna vill öka kunskapen om digitalisering bland invånarna. Och det har jag studerat en del av de här digitala byarna, det är slags mötesplatser. Och fokus har varit på kvinnor, utsatta kvinnor i utsatta områden. Hur de här byarna så att säga kan tillgodose deras behov och är anpassade för deras behov. Vad betyder det för dig som forskare att bli affilierad till en miljö som håller på med livslångt lärande? Dels får jag chansen att utbyta erfarenhet och lära mig mer inom de här områdena och angränsade områdena. Och jag hoppas även vi ska kunna, ja, jag är ju mycket engagerad i Röda Korset FN och där hoppas jag kunna bidra med mitt perspektiv därifrån, den här forskningsmiljön. Och få in lite infallsvinklar från andra forskare och likasinnade. Mm. Kan du säga något vad du ser om din forskning framåt? Jag hoppas kunna fortsätta inom det här med, stor del berör ju digitalisering förstås. Och informationssäkerhet bland annat, hur människor använder digital teknik eller lär sig olika säkerhetsmässiga aspekter kan jag säga, det vill säga uppkopplade samhället handlar ju mycket om att kunna veta riskerna och effekterna av användning. Jag har bland annat forskningsprojekt i Kenya, där jag har en doktorand som tittar på hur man använder artificiell intelligens i vården och säkerhetsaspekter och beteendemässiga aspekter. Ja, det är väl ungefär de områdena jag rör mig. Social informatik, vilket man kallar det bland annat för, handlar alltså om hur människorna använder och beter sig och attityder till användningen av teknik. Mm. Det blir jätteintressant att följa. Tack ska du ha. Tack själv.